Saab eller Svenska Aeroplanaktiebolaget är ett företag som kanske mer än någon annan svensk industri låtit tala om sig under de senaste åren. Mest bekant, både hemma och utomlands, har nog Saab blivit för sitt jaktflygplan J35 Draken, vars mycket avancerade prestanda, bland annat dubbel ljudhastighet, gör Draken till ett av världens modernaste krigsflygplan. Draken serietillverkas nu för fullt vid Saabs stora anläggningar i Linköping, vilka även omfattar en större bergverkstad för detaljtillverkning. Linköping är också Saabs flygtekniska centrum, som för övrigt är en av vårt lands största organisationer för tekniskt utvecklingsarbete. Mest intressant är kanske att följa verksamheten i de ovanjordiska anläggningarna, där Draken i stort antal växer fram i långa rader av jiggar och på monteringsband. Under slutmonteringen står flygplanen på speciella rälsbundna vagnar, vilka med jämna mellanrum flyttar fram flygplanen från en monteringstakt till nästa. Under tiden monterar skickliga arbetare in kilometervis elektrisk ledning, hydraulisk utrustning, den fasta beväpningen, motorn med dess efterbrännkammare och mängder av annan komplicerad utrustning i flygplanet. Allt nödvändigt för att det ska fylla sin uppgift i det vapensystem där Draken utgör den viktigaste beståndsdelen. Ett flygplan som Draken kan inte utvecklas på rimlig tid och till rimlig kostnad utan tillgång till avancerade tekniska hjälpmedel för att underlätta det omfattande teoretiska arbete bakom en ny flygplanstyp. Ett sådant hjälpmedel är SARA, eller Saabs räkneautomat, som är en modern matematikmaskinanläggning med mycket stor räknekapacitet. Ett annat avancerat tekniskt hjälpmedel är SEDA, eller Saabs elektroniska differentialanalysator. SEDA är en analogimaskin med vars hjälp man på ett verklighetstroget sätt kan simulera egenskaper hos projekterade bemannade eller obemannade vapensystem. SEDA är en av de största anläggningarna i sitt slag i Västeuropa. SARA och SEDA har delvis konstruerats vid Saab och är typiska för Saabs starka inriktning mot elektroniken. En hel elektrisk industri har vuxit upp inom företaget som idag har mer än 500 tekniker i arbete på detta område.
Saab är den största industrin i Linköping. En modern och starkt expanderande industristad, men samtidigt rik på tradition och kultur. Saab har under senare år sökt sig in på nya områden inom flygtekniken och har bland annat startat tillverkningen av helikoptrar. Denna verksamhet har förlagts till Norrköping, där en fransk turbindriven helikopter, Alouette 2, tillverkas på licens, främst för försvarets räkning, men även för andra viktiga civila uppgifter, bland annat i Lappland. En tredje Saab-stad är Jönköping. Sedan mitten av 50-talet har Saab här en betydande industri för fin- och elektromekanisk produktion. Fabriken som nu står inför en ny utbyggnad tillverkar flertalet av de många apparater som ingår i våra flygplan och robotar. Däribland styrautomater, bombsikten och annan komplicerad utrustning. Även i rikets andra stad har Saab en omfattande verksamhet. Göteborg är nämligen platsen för Saabs tillverkning av bilmotorer och växellådor. Men dessutom innehåller Göteborgsanläggningen en större avdelning för utveckling och tillverkning av elektronisk utrustning för såväl militära som civila ändamål. Bilmotorfabriken har för närvarande en kapacitet av omkring 30 000 drivaggregat. Alltså motor och växellåda sammanbyggda per år. Produktionen ska dock inom de närmaste åren kraftigt ökas och stora utbyggnader av verkstäderna stundar. Från Göteborgsfabriken forslas motorerna till Saabs bilfabriker i Trollhättan med stora långtradare som tar motorer till en hel dagsproduktionsbilar i en enda last. Det betyder för närvarande drygt hundratalet motorer och det är alltså en värdefull last som dagligen transporteras från Göteborg till Trollhättan. Dit har alltså Saab förlagt sin biltillverkning som fått allt större betydelse med åren för företaget och för vårt land som helhet. Eftersom Saab-bilen inte bara gör oss mindre beroende av import utan också verksamt bidrar till ökad export till en lång rad länder, däribland Amerika.
Saabs bilproduktion har numer fått en omfattning som måste anses ganska betydande. Samtidigt som bilarna utvecklats och förbättrats har produktionstakten stadigt ökats och har nu nått upp i nära 30 000 vagnar per år. ...1959 invigdes den nya stora fabriken i Trollhättan, och genom utbyggnader i Göteborg kommer det att bli möjligt att öka produktionen till 60 000 bilar per år, eller mer än 200 fordon per dag. I motsats till många andra biltillverkare tillverkar Saab karosserna i egna verkstäder. Karosserna pressas i extra kraftig plåt med tanke på passagerarnas säkerhet. Från karossverkstaden går karosserna med hjälp av transportör in i den nya fabriken. Där går karosserna in i en helautomatisk fosfateringsanläggning för rostskyddsbehandling, varefter de går till grundlackering i den moderna målerianläggningen. Före slutlackeringen besprutas karosserna mycket noggrant med underredsmassa, vilket i hög grad ökar bilens livslängd. Efter rengöring går karosserna till slutlackering och därefter åter via taktransportör in i den nya monteringsverkstaden, där karossen vid ett 40-tal monteringsstationer förvandlas till en färdig bil och en bil med flygkvalitet. I den omfattande kontrollen ingår bland annat vattenbegjutning för att kontrollera tätheten. För närvarande tillverkas Saab-bilarna i tre olika modeller. Nämligen den praktiska sjusitsiga herrgårdsvagnen Saab 95, den eleganta femsitsiga standardvagnen Saab 96 samt den exklusiva sportmodellen Saab Gran Turismo med höjd motoreffekt och speciell utrustning som standard. Även om Saab 96 är färdig som konstruktion
pågår ständigt prov för att kontrollera kvaliteten. Bland annat körs bilen genom vattensamlingar medan en man liggande på motorhuven genom en plexiglasruta ser efter att vattnet inte kommer in i motorn. Och så låter vi draken avsluta denna lilla presentation av Saab, ett företag för framtiden.